Nu ser jag ju inte vad jag är. Det är irriterande. Det skulle vara ett sånt dubbel... Nej. Jag är sån, jag vill ha koll på allting när jag filmar. Tomma har tjejfilmer. Jag går fan och pissar innan. Jag går ju inte. Lägg ner kameran. Tada! Vad är det när han ramlat upp? För tjockomaken. Så. Nu ser jag snoppen liten ut. Fan, jag får inte lyft på den. Nej, filma inte den. Så här gör de på filmer när man ska se ut man har stor snopp. Stoppar ner en strumpa. Ramlar ner då. Läppar ramlar igen. Du får hålla i magen en stund. Har jag vunnit den? Ser den lite bättre. Va? Paket. Stoppar du kalsongerna och strumporna i? Jag har strumpat det. Men du kan nog dra ett bälte till den också tror jag. Vi får nog tejpa till varandra. Alltså jag kommer inte in i skiten. Ja, lycka till att hålla i glasen med den här. Men klipp av den där. Jag var ingen fläckning, det trodde jag. Får hålla med båda händerna. Morgon. Hej på dig morgon. Ja! Oh jävlar, nu vill jag inte trassla in håret här. För nu gör vi på... Ska jag tejpa eller stänga? Tejpa? Jag tejpar får vi göra sen också. Då lappar du upp här! Du och jag, vi hade gått ut med SS ner i byn. Vi såg ut på torget. Det var tajt. Säg till en halvtimme innan jag behöver gå och pissa. Aj, satan, där klämde du mitt hår. Du är så släpp! Jag kan dra utåt och neråt. Vad ser jag av? Min t-shirt! Jag skulle lägga inte haft den på under. Jag har bröstvårtorna sen. Nipple time! Bredband på snoppen. Men kan man inte... Jävla... Gör det som ett bälte. Nej, jag tror jag får hjälpa dig. Du får köra typ 2 centimeter. Där. Lite längre ner. Där. Chip, chip. Chip, chip. Oj, det är jävla glömmer vi fingrarna. Så. Jag rekommer det jag gjorde. Gömde fingrarna. Nej, jag klippte mig i fingret. Som gjorde det, jag trodde du själv. Den var alldeles för långt uppen. Klippte mig i fingret. Där. Skött. Do you have the time to clip dig i min hand? Det var bra där nere. Men jag har inte svårt. Jag ska nog ha det. Så. Nej, det väljer jag själv. För att jag kände att jag hade grepp där. Klipp av mig. Det är ändå, är du med? Så när hon klippt mer. Så har vi Michael Jackson med en dans. I'm bad. Duck devil! Duck devil! Kolla, jag har faktiskt mina vapen här också. Jag har förberett. Jag har vapen. Kolla. I'm gonna dust you up. Kolla här. Fan, du leknar ju här nu. Vad heter han? Dr. Mugg. Dr. Mugg. Michael Jacksons handskar. Jag har en kamera kvar. Jag fick jag han. Titta ner. Nej, fan, det var inte min den. Nej. Jag har tomt i glaset. En jävla kamera röda. Ta på dig tasken nu, Jocke. Tasken? Inga task.
masken. Ja! Vet du vad? Om man tar av den här så ser man någonting också. Det har jag lärt mig helt själv. Och det här filmet, det var det för dig. Kanske inte när jag har så jävla ont för det, men inte toppen. Nej, men ser du då? Vi tar alltså, du så, slangen från rumpan. Frågan är om man ser från rumpan. Jag har en kateter i kuken. Nej! Ingen jävla mask. En mask är det i kuken? Jag kommer ställa dig, Jocke, så vi kan rikta. Vänta. Jag tror vi riktar kameran. Det var den titeln. Jag tror, alltså bara vi riktar kameran så vi slipper det, så... Vad fan ska jag... Nej! Jag spillde. Du missade strumpa. Jag ser inte här så mycket. Vad är strumpa? Det är det manliga hormonet. Den känns inte lika mycket. Blättar bara. Kan jag tänka mig. Ja, alltså jag tittar här för att där sitter liksom ditt visir. Munnen är detta. Du är där. Vänta. Och bra ryckor. Ja, nej, nej, nej. Nu har du munnen på munnen och ögonen där. Då fick jag sån platt näsa. Ja, vi skulle rikta. Jocke. Nej, jag vet inte. Alltså, jag vill ju dricka. Ja, du får ju... Ja, men ska vi göra ett hål till ett sugrör? Vi gör det. Ett minihål, så vi kan ha ett sugrör i. Vi har bara gjort mini här. På något jävla vänster. Var munnen är... Håll in läpparna nu för fan. Aj! Det var mina fingrar. Aj! Aj! Det är helt blött ju. Aj! Sliter jag inte med det här. Aj! Aj! Vänta, vänta. Så här, barn. Gör gapa stort. Aj! Det enda sättet, Jocke. Det enda sättet. Aj! Mungipan. Nu kan jag andas. Du kunde helt enkelt hugga och trycka in sugrör på en undertag. Ja, det var en befrielse. Men det är klipp med tål där. Ja, men det kommer ju synas ju. Ja, men gör det som en liten dörr. Så kan jag... Det är... Ja, men så tar du ett handtag på dörren så... Sån. Nej, för när man springer man så kan man kissa på sig. Darling, unzip me! Oh. Jag fick en Steven. Kissa bara på. Jag fick en Steven. Ja, vad fan, du måste ju ut armarna också. Ja, det är lite krångligt. Helvete! Ja, det är jobbigt. Nej, fan, vi har ju drickan här inne. Klanten. Jag håller öppet här. Ja, jag har det. Så ni anar inte vad vi går igenom bara för att göra ett jävla klipp där vi kastar pil. Helvete. Det kommer att bli väldigt. Vi tar på dig luvan, vi ska på Instagram också. Så. Nu får vi ha koll också. Så eller? Nej, mer upp. Nej, men nej. Nej, nej. Upp. Ja, men det går bra då. Jesus. Nu ska vi vrida på den också. Instagram fotografering. Karinka, karinka, karinka. Jag ser inte. Ja, men skit. Jag undrar fan hade det gått för Zlatan har så alltså han har en jävla näsa, det hade aldrig gått. Jocke, nu ska vi se här. Vi står där och kastar typ ungefär någonstans i mitten. Du gör ett märke. Nej, det behövs inte. Ungefär mitten av dem. Så låtsas du att du kastar nu. Så låtsas jag att jag kastar nu. Så att jag blir lite liten här, men det är det för vanligt. Det går bra. Men lite. Ah, vilka penisar jag har uppe på skallen. Ett horn. Har du ett horn i? de känns såhär jättemysigt. Vad har ni? Bing, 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 bing. Här bredvid oss, på den sidan. Nej, du får inte filma där. Men den bredvid oss här, om du filmar så det blir lite utrymme mellan oss och så. Så man ser oss och så lite. Här, där kommer ett... där klickar ni. Och så kommer ni till huvudklippet.
Och sitter ni på mobilen och surfplattan så finns länken i beskrivningen här under. Vi ses då.